Välkommen till vardagsprepping. Vad är vi för något? Vi är en helt... helt ideell podcast. Ja, utan reklam. Utan reklam. Ja. Om man utan reklam har vi. Stärka sin beredskap och så vill man ha kanske lite granna... roligt! Ja. Men nu har vi haft mer än lite roligt. Nu har vi haft så roligt så att jag är alldeles trött. Vad har vi gjort, Patrik? Vad vi har gjort? Vi har varit... ja, du har inte varit uppe, kommit upp sent idag. Eller hur? Vi har ju meetup. Ja, just det. Det är det vi har. Jag har glömt bort det. Är du så trött så du har glömt bort det? Nej. Har vi? Ja. Ja, imorgon. Imorgon också. Ja. Just det. Det är ju... ja. We are recording this from in front of a live audience. Kan publiken säga hej? Hej! Wow! Välkomna. Tack. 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 Ja. Anders. Ja. Vad tycker du? Jag måste ha samma tankar. Det har varit så mycket intryck och så mycket roligt som har hänt idag. Så man är helt... vimmelkörd kan... i huvudet, höll jag på att säga. Ja. Det är mycket att smälta och det är mycket att njuta av. Mm. Innan vi gör någonting mer så får vi bara tacka Roland för att du är en Patreon. Det har vi glömt att säga. Roland, tack så mycket. Ja, tack Roland. Och sen så måste vi tacka alla de företagen som hjälpt oss här idag. Och det, igår. Det är en hel drös. Det blev, eller på något sätt hjälpt oss kan man säga. Ja. Mylar.se. Har hjälpt oss väldigt mycket. Mm. Korps.se. Har hjälpt oss otroligt mycket. Ja. Annars har du inte varit här. Nej. Nej, faktiskt inte. De har ställt upp jättemycket. Vi hade besök av två företag. Mm. Idag också, förutom de här två andra. General Prepper. Ja. Borgans konserv. Mm. Och här också. Och Norrköpings jiu-jitsu-klubb, föreningklubb. Ja. De var här också, jag höll. Ja. Och så hade vi larmassistens. Larmassistens heter den. Larmassistens. Larmassistens. Ja, i Norrköping. Som visade en brandsläckning, men det missade jag. Alla som sitter här, var ni med på brandsläckningen? Ja. Ja, kände ni att det var nyttigt? Ja, det är inte för... ja. Jag hade ju velat vara med, för att jag har ju, till och med sa jag i podden, tror jag, vår typ senaste, att ja, det har jag ju försökt vara med på, och så får jag inte det, men nu ska jag det, och vad händer då? Då kan jag inte vara med, då håller jag på med annat. Men jag hoppas att, men det var inte så svårt, eller? Nej, alltså, om man får säga någonting, så är det ju ett ämne som är värt att, och viktigt att uppdatera. Mm. Faktiskt. Så att, de som var med fick sig nog uppdaterade kunskaper kring vilka släckare och vilka lägen och så vidare. Så att, det var bra. Mm. Jag hoppas det var någon som tog bilder. Jag tog. Bra. Maxi tog. Det som var också bra var att det var annat än pulversläckare. Mm. För pulversläckare är väl det i alla fall jag får testa på, men de här var nya. Ja. Vad kul. Ja. Sen får vi inte glömma att Tangia har ju skickat med en kod till oss också. Just det. Och den gäller ju när ni hör detta. Till 30/6 till och med. 30/6 till och med. 30% i deras webbshop. Ja. Och koden är? Prepper 30 var det. Ja. Det står i show notes. Det är bara att lägga till den där, ja. Precis. Vad tycker du då, Martin? Hur känner du? Jag har inte varit delaktig som deltagare så mycket. Jag har kört mycket bil fram och tillbaka till den där förbannade bommen. Men jag får ju säga så här som en jag är så otroligt glad när jag ser hur ni har trivs. Jag har inbillat mig i alla fall att ni har haft det jättebra. Och det jag ser och det jag hör, det gör liksom så... Så för mig har det varit jobb. Men ett jäkligt skönt jobb. För där får man omedelbar feedback och se bara, shit, här lyckades vi med någonting bra. Jag hoppas att ni tyckte det, så att det inte bara jag som lekte i min... Det har varit jättebra. Det var jättebra. Det tycker vi. Absolut. Kul. Jag är nästan dog då. Ja, PC.
Men så att jag tycker det har varit superlyckat. Mm, ja, jag har pratat med alla. Mm. När alla kom och slog upp sina tält så gick jag hela raden runt och pratade med allesammans. Och försökt prata med de flesta idag också. Mm. Det har varit mitt självpåtagna uppdrag. Ja. Och vad är din känsla? Jag är glad. Man blir glad. Mm. Framförallt så blir jag glad att det var så många barn och ungdomar. Ja. Det, och hela familjer och barnens skratt och glädje. Mm. Det är, kan vi koppla ihop det att de får lära sig saker samtidigt så är det... Det, om jag inte var där så är det lite knivande på gången. Vi har en liten vovvo också med oss i studion. Ja, hon tittar på oss och säger... Så hon också med i podden. Det är kanske en hane. Nej, det är lite en tik. Det är en tik. Ja. Jättesött. Jaha. Och vi har fått in väldigt bra förslag till för en fortsättning 2025. Ja. Mm. Det blir ett år där med. Ja. Först innan vi så får vi ta och smälta allt vi har varit med om. Mm. Alla bombar jag har upplevt. Mm. Vi försöker komma med några konstruktiva lösningar på det nästa år. Ja, det får vi göra. Så det blir liksom så vi inte sitter upplåsta i timmarvis. Ja, ett fast regelverk för in- och utpassering tycker jag vi fastslår vid detta. Ja. Så de slipper bli lurade med att de ska vandra 5 kilometer och simma över en sjö och jag vill bara driva på. Men jag är ju också jättenyfiken om det. Vi har ju sagt, ni behöver ju inte prata om ni inte vill. Men jag vill jättegärna höra vad ni tycker. Spontana tankar sådär om det behöver inte vara något som var bra eller dåligt. Vad är känslan i rummet? Mycket trevligt. Ja. Familjär och välkomnande. Då träffade vi rätt, tror jag. Det är det, ja. Du, jag blir ju himla glad över att det är så många yngre med som det. Mm. Att folk har dragit hit unga. Ja. Så inte bara oss, vi gamla gubbar. Ja, precis. Gamla gubbar träffar man liksom lite överallt ändå i sådana här sammanhang. Mm. Nu är det barn och de är, visar varierande intresse, men de visar i alla fall lite intresse. Ja. Och det tycker jag är jätteroligt att se. Och även lite nyblivna preppelser som har kommit på första mitet. Mm. Det har varit en bra mix med information, teori och praktik. Mm. Mm. Ja, det var också målet, för det känns som vi träffade där män. Mm. Att det inte bara är tjat utan det är lite praktiska övningar. Handfasta kan man säga för dem som gick självförsvarsworkshop. Det var många som flög i backen där så det var jätteroligt. vi kan ju säga att planeringen till detta mitet började redan bilen hem från förra mitet. Mm. SMS på vägen på E4. Så vi fick sålla väldigt mycket av de idéerna vi hade. Alltså, listan var 2 veckor sedan. Den var alltså nästan en meter lång. Mm. Och det är ju en del, vi fick ju förslag om radiokommunikation. Ja. Det är faktiskt en workshop som är i princip förberedd. Ja. Men som vi har valt, vi får se vad vi gör imorgon. Ja. Men den skulle vi hålla i egentligen. Alltså radiohygien om man kallar det och vad betyder pilotton och allt det här. Ja. Så vi får se. Annars så är det en to be continued grej. En workshop. Jag känner väl spontant också att det kanske inte är nya upplevt, men det har varit väldigt mycket. Eller många olika grejer som händer runt om. Och det är inte bara det här med seminarier och workshops, utan det som jag älskar att se är ju alla samtal med alla känns som. Det finns ingen som gömmer sig utan alla känner sig välkomna liksom. Det blir liksom ett alternativ till schemat. Mm. Så blir det en alternativgrupp och den uppstår ju spontant. Ja. Mm. Det är olika folk varje gång också. Ja. Det är en kul mix. Mm. Och jag har gått en fel på känt också att fan det
det pågår en skiftning i hela det här prep eller vad det är, mm. grejerna. Så att det, man är på en träff eller med folk, det finns andra med, det har man fattat ja. Lite innan. Men alltså, det är inte sådär, antingen så tyckte folk att man var lite galen som höll på som man gjorde, liksom, vad är det då? Mm. Eller för var man kanske lite galen och höll onödigt mycket på uppsäck då, liksom. Men nu är det där inget, det behöver man ha så jävla hemligt. Nej. Nu till och med företag som ställer upp och följer med just för att det är prepping. Mm. Och de blir förvånade. Ja. Och sen förutom väldigt intressanta seminarier och workshops, alla möten man får, man får idéer och ja, det där var intressant i olika samtal. Det där ska jag ta till mig och testa och så vidare. För att man är i ett sammanhang där man har liknande tankar och idéer och man får själv då massa idéer hur man kan förbättra sin egna beredskap eller sina egna förberedelser. Så mm. På så vis är det väldigt intressant också. Alla och möten. Att inte bara är skägg i MN. Nej. Vi är många. Okay. Ja. Men det är inte bara skägg i MN. Nej. Jag på att skälja kvinnor också. Men det har faktiskt inga. Nej, men skälja män och kvinnor och familjer vill jag väl landa i. Mm. Återigen, det är superviktigt. Och jag tyckte vi hade jättebra poddavsnitt med krisberedskap med familjen. Krisberedskap med familjen. Det rekommenderar att ni också lyssnar på, för det var där fick vi med oss tre barn och en vuxen ungdom. Eller hur? Ja. Och några skäggiga män. Ja, det var både skäggiga män och kvinnor. Och ja. Hela, inte skäggiga män och skäggiga. Nej, faktiskt. Ja. Och när vi pratar om barnen här ja. Så måste vi skicka ut ett stort tack mm. till vem tror du tänker på? Claes Tovertjärn. Det också. Det tänker jag också på. Men även till en person som körde. Han gick upp klockan 4:30 i morse. Ja. Han gick upp 4:30 i morse och körde hit för att barnen skulle kunna roa sig med hans hoppborgar. Mm. Han hade ett hål den här dagen. Han dök upp ett hål så han frågade om han fick komma. Inte nog med att han hade mm. han fixade ett hål också. Faktiskt. Ja, mm. och det är... Mm. Mycket uppskattat. Ja. 400 kilos hoppeboj då han hit. Elagd i gat. 30 mil lång, eller? Ja, ja. Mm. Jättetung var den. Och jätteuppskattad verkar som. Ja. Stort tack, Jack. Ja, och han verkade nöjd också med att få oss och mingla med oss. Mm. Så tack, Jack. Tack, Jack. Fantastisk plats. Kan man börja i ena änden nu så där får du en sån en brunn med pump med klart fräscht vatten till att vi haft inomhuslokalen på flera ställen om det skulle skita till sig med det regn hela tiden. Till att det sedan har funnits fiske, bastu såklart vid elden, toaletten. Och sporadiskt ska man ändå fräscha så att det är liksom off-grid på riktigt men i ganska vardagspreppigande. Ja, jag håller med dig. Så... Och inte glömma vädret. Nej, den som beställde det. Vem backar vi för? Ja, det vet jag inte. Det var nästan som man blir religiös. Ja, fast vi går inte nästan med det där. Jag var allt. Ja. Nej, det var fantastiskt. Vi hade tur med vädret också. Och det är en kul grej det här med att, som du nämnde, att det var kallt. Vi har ju sett väldigt många olika lösningar på att fixa just värmen under det här mitet. Vissa har vedeldade kaminer in i tälten. En annan av gaskamin som man tänder, ljus. Alltså, det finns så många lösningar som man... Ja. Det är bara jag som varit varm på natten. Det är jag som varit varm. Jag tycker, men du har ju massa utrustning också. Ja, men det släcks ju på natten. Ja, men jag tycker att jag har varit jättevarm. Jag, så jag tycker jag har... Ja, men då har vi, du och jag bytt sen förra året ju, eller hur? Ja, vi uppgraderade till korrekt sovsäck. Ingen sommarsovsäck. Nej, en vintersovsäck är en sommarsovsäck i Sverige. Mm. Det kan vi kommentera. Är det ingen annan som har lagt märke till det att för att vara off-grid så hade vi fruktansvärt mycket elektricitet? Ja. Det pågår ett event medan vi sitter här som dundrar ut. Ja.
ljuden nere från tältläget. Ja, så de som inte är vettiga, de tittar ju på Mello nu. Ja. Vi får inte säga Mello, vi heter Eurovision. Ja, men förlåt. För mig är det... Ja, det är Eurovision Song Contest. Skulle den hålla på till klockan ett? Till klockan ett, ja. Så jag förklarar att vi träffas vid nästa lägerplats vid den andra sidan sjön där borta istället efter podden. Ja. Nej, men det... Ja, och det pratade väl vi om... Jo, men det pratade vi om i vad? Det här med... Vi pratar jättemycket och väldigt ofta om det här med att vad som än händer så vill vi ha en bra vardag. Och Eurovision Song Contest... Eurovision Song Contest betyder ju vardag för en del. Ja. De skulle bli förklossade om de inte fick den. Och det här är ju bara bevis på att men vi har ingen el. Ingen fast el. Men vi fixar den ändå. Och självklart har vi en popcornmaskin också. Ja. Ja. Och det är ingobelysning där inne, för det är blinkande lampor och grejer också. Ja, men precis. Mm. Så att allting går ju att lösa. Det här är ju lite lyx då. Så. Men det funkar ju. Ja. Jag har inte hört någon som skriker och gråter att det inte funkar. Och det är inte bara en som har fixat, utan det var ett community kan man säga som fixade ihop det. Mm. En som hade projektorn, tack Yvette. Projektorduken, Yvette igen. Powerbanks, Martin, Pierre. Jag vet inte ens om att jag var med. Nej, jag var snodd. Tack Martin. Mobil, uppkoppling från min telefon och en dator. Mm. Och ett PA-system från Pierre. Och nu är det fullt disco där nere. Mm. Undrar vad som vinner. Jag vill ju sova långt innan klockan ett. Ja. Jag har ju... Jag är uppe. Kommer vi till EDC-en igen, Patrik. Vad ska man ha i den? Öronproppar. Det är så obehagligt. Då hör man ju inte fåglarna när man vaknar. Nej, men de kan ju plocka. Och när man går upp tidigt på morgonen innan alla andra vaknar för njuta av den här stillheten när alla fåglarna kvittrar och bara dagen gryr. Mm. Då de flesta har sovit då lite i sex. Partiet tänker inga för jag upplever ändå för jag jobbar natten. Men inte du jobbar om till natten här? Nej. Jag hoppas jag inte. Jag tycker det är som att de kvittrar. Det är en sån god också. Ja, men de är ju inte med i Monbitti. Nej, de tog avstånd på flög till de sälla jaktmarkerna idag. Nej, men är det någon mer som vill kommentera eller säga någonting? Jag har ju kommit på också namnet vardagsprepping. Jag vill ju säga att idén var att göra det vardagligt. Men jag tror inte det var det. För jag ville på något sätt när jag startade vilja att det skulle vara svenskt och så häftigt. Och det skulle vara en här beredskap. Så det blev vardagsprepping. Men nu kommer jag ju mer och mer till det. Vi har ju pratat om att beredskap ska göra att vi har en vardag som är så lik vardagen som möjligt. Men nu har jag under det här mitet har jag också känt att nu är vi så många normala människor som pratar om det här fenomenet prepping eller beredskap. Så jag tycker nästan att vi är på väg att göra samhället en tjänst för de här som lyssnar. Att vi normaliserar prepping också så att det blir mer normalt. Så det blir en del av vardagen. Det blir en del av vardagen. Och det tycker jag, däråt vill jag styra ännu hårdare. För jag tror att det träffar rätt nu. Jag vet inte om ni håller med. Jo. För vi behöver ta ner, i början av podden pratade vi om att såga ner trösklarna, att det inte är så stora steg. Och nu tror jag vi ska nog trycka ner det ännu lägre. Eller inte att podden ska bli sängre. Eller så. Men vi ska inte ändra inriktning här. Men jag tycker att normalisera prepping eller hemberedskap. Så att för det är ju det vi vill. Ja. För vi är ju fullständigt medvetna om att de här, förlåt om du är en nybliven lyssnare som inte var prepper innan, men de här rövhattarna som tycker att man inte behöver göra någonting. De måste vi få med på tåget också. Mm. Och har du kommit nu och lyssnat på podden så är du inte längre rövhatt. Så att det kan man väl säga. Gå när det bara skaffa en vattendunk så är det ändå. Nej, men så att man kan... Så att man kan, och att vi har ett sätt att nå fram till de människorna.
Och kanske till och med prata om det här mitet att ja, vi var ute och tältade i helgen. Och där pratade de om de hade dunkar där och man kunde rena vatten och vi hade mello. Eller normalt. Vi sov bagaget på bilen som vi åt för. Jaha. Ja, vi tältade ju inte ens. Nej, ni... Vad heter det då? Jag vet inte, det är inte ens en camper eller fan. Nej. Bil. Car sleeping. Ja, car sleeping. Wild drive. Ja. Ja. Nej, jag är lycklig. Då är vi två. Tre. Då är vi tre. Maxi, du har inte sagt ett ord. Du har ätit popcorn. Ja. Vad tycker du? 18 år medsläppar hit. Det var kul. Is this thing on? Ja. Det är kul. Ja. Vad var roligast, tycker du? Tror jag bara umgås med de flesta. Mm. För att det är så mycket, vad heter det, man kan få en sorts vy på hur andra lever också. Mm. Och liknande, eller inte liknande, men hur de lever. Ja. Och hur de har. Om du får välja en workshop eller ett seminarium som du kommer komma ihåg att prata om. För antingen skulle vara den här jiu-jitsu vad heter det? Workshopen eller det här med brandsläckarna. Mm. Bra. Mm. Det tror jag med. Jag tror man fick väldigt mycket med sig speciellt från jiu-jitsu. Ja. Alltså får jag bara säga en sak om den. Nu lärde sig ju Flisan hur hon kan brotta ner sin pappa. Ja, det var ju inte en bra. Men om pappa är hotfull så måste hon ju få göra det. Ja, visserligen. Fast hon anstränger sig för att pappa ska liksom komma i ett läge så att hon kan tolka det. Mm. Så, ja. Ja. Pappa, jag upplevde dig som hot. En sak med den där självförsvarsstunden kände jag. När man tittade på de proffsen så såg det ju lekande lätt ut. Men när jag skulle välta min 15-åriga son så kan jag säga att det gick inte. Nej. Det var inte så lätt att välta någon som man kunde tro. Nej. Jag tror det för sig att du skulle gått hot med någon annan än din son då. För jag tror att det finns en viss spärr mot att använda tillräckligt mängd våld. Det är möjligt. Jag tog i kan jag säga. Ja, du gjorde det. Ja. Det kände inte jag. Nej, det var inte någon problem. Nej. Nej, men det är bra det. Martin, jag är glad för en annan sak. Vad är du glad för, Patrik? Att få träffa din fru då. Ja. Det är jag glad för. Ja. För första gången så visar hon upp sig till... Så nu vet ni att och ändå vi har haft kontakt i stort sett varje dag i 3 år. Ja. Lite drygt 3 år. Ja. Varenda dag. Ja. Så det, Det är starkt. Och hon som inte är en camper har då tittat på ett tält nu tillsammans med mig. Så att, nu behöver jag bara köpa det och hitta en lika bra. Men du, sen är det färdigt. Jag tror säkert att Pierre kan fick en speciell deal där. Ja, om det är det som krävs för att på hit henne. Rabattkod Happy Wife. Men vänta, för jag hade designat om tältet. Bara skulle vi inte designa om det. Ni fick ju träffa min fru också. Och mina barn. De var också med för första gången. Ja. Kul. Det var jätteroligt att träffa dig, Kalle. Ja, det är alltid roligt att träffa. Och han har varit med överallt. Det är bra. Är vi nöjda med det här avsnittet nu då? Det är klart. Mm. Brukar vi inte vara det? Jo. Vi kan fortsätta prata i en timme till, men jag... Dina ögon börjar bli glansiga. Ja, jag är rätt degig. Alltså. Det. Jag brukar inte huvudvärk, men idag har jag faktiskt det. Det är lite vatten. Kan man få huvudvärk och dricka för mycket Pepsi Max? Ja, det kan. Kan man det? Anders? Nej, bara jag lyssnar på dig. Du är ändå valutbildad i skillnad från Martin. Så. Jag ska ta en gifning. Ja, det är huvudvärk. Det har jag läst. Okej. Okay. Ja. Det är ju gammal. Nej, ja. Vänta. Jo. Jag har studerat kemi på högstadienivå. Det märks. Ja, men ja, tack alla ni här i rummet att ni var med och pratade lite.
tack till vardagsprepping. Tänk för till, gott arbete. Och tack till er som orkar lyssna på oss gubbar som babblar. Och nu hör ni ju vilken härlig stämning det är, så att var du inte med så vet du vad du ska göra nästa år. Meetup. Vardagsprepping meetup 2025. Mm. Here we go. Yay! Hey. Tack för att ni lyssnar. Preppa lugnt. Och glöm inte vattnet. Nej, vi måste göra om det. Nej, vi kan ta en gång till. Kör. Ja. Kom igen. Jag klipper. Nej. Jo, jag klipper. Gör det. Oj. Bra. Men tack för att ni lyssnar. Preppa lugnt. Och så sköta om dig. Preppa lugnt. Och sen... Okej, en gång till. Men till dig som lyssnar, tack för att du lyssnar. Sköt om det. Preppa lugnt. Woo!